Alf och Gun, det här har ni tagit med hit hela vägen från Frankrike. Och då betalade ni för 10 år sedan 1000 franc. Så långt är vi med. Och det är jugend. Och det är skit. Jag skulle vilja dra bort ett par nollor på den här tusenlappen där. Och ge en 10 kanske möjligtvis för den här dyngan. Normalt så skulle jag kanske slängt den efter om ni stod en bit bort. Men nu kan jag bara beklaga. Nej, den enda familjeklenoden och den bästa staken här. Den har du här nere, Alfie.